I den här uppgiften ska vi ta reda på minsta positiva heltal som är jämnt delbart med alla heltal från 1 till 9. Alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Och för att det ska vara jämnt delbart med alla de här talen så betyder det att det är jämnt delbart med alla de här talens faktorer. Alltså behöver det inte vara alla de här talen gånger varandra, utan alla de här talens faktorer gånger varandra för att få det minsta positiva heltalet. Så om vi börjar med att primtalsfaktorisera alla talen, och vi kan hoppa över 1 eftersom alla tal är jämnt delbara med 1. Så om vi börjar med 2. 2 är ett primtal. Så det betyder att det är bara jämnt delbart med sig själv och 1. Så alltså 2 är lika med 2. Samma sak, 3 är också ett primtal. Alltså bara jämnt delbart med sig själv och 1. 4 är inte ett primtal, utan 4 är lika med 2 gånger 2. 5 är ett primtal, så bara jämnt delbart med 5. 6 är inte ett primtal, utan går att faktiskt säga till 2 gånger 3. 7 primtal. 8 är lika med 2 gånger 2 gånger 2. Och 9 är lika med 3 gånger 3. Så här har vi alltså alla talen uppdelat i primtalsfaktorer. Och om vi börjar med 9 och 8, exempelvis, så ser vi att det är 3 gånger 3 som är 9 gånger 2 gånger 2 gånger 2 som är 8. Och om vi kollar på de andra talen så ser vi att 6, 2 gånger 3, finns med här, 2 gånger 3. Vi ser även 4 är med här, 2 gånger 2. 2 är med, 2. Och 3 är också med, 3. Alltså är 9 gånger 8 är inte bara jämnt delbart med 8 och 9, utan även jämnt delbart med 6, 4, 3 och 2. Så det betyder att vi kan stryka alla dem. Om vi multiplicerar talet med 8 och 9 så får vi med de andra också. Och det vi har kvar är 5 och 7, som båda är primtal. Och de är inte faktorer i något av de andra talen. Det betyder för att talet ska vara jämnt delbart med 5 och 7 så måste vi även multiplicera med dem. Och om vi multiplicerar ihop det här så får vi 2520. Vilket är det minsta positiva heltalet som är jämnt delbart med alla heltal mellan 1 och 9.